Hej, varmt välkomna till en het video på Maltes discgolf. I dagens video kommer vi göra en 400 prenumeranter specialvideo. Så det här kommer bli jättekul. Det kommer inte bli någon giveaway nu på 400 prenumeranter tyvärr. Men det är för att jag har gjort det vid 100, 200 och 300. Och när vi kommer till 500 då kommer Heatland gå in med förhoppningsvis lite spännande saker. Så det blir jättekul. Så se fram emot det. Men i den här videon kommer vi då göra discgolf names. Och jag tänkte det kunde bli lite intressant om jag tog reda på faktiskt vad alla mina diskar i vägen betyder. Och då ska ni veta att engelska kanske inte är mitt bästa ämne. Så det är faktiskt att jag inte har koll på de flesta diskarna, vad de betyder. Så det här ska bli jättespännande. Och det kanske är ord som man inte vanligtvis kan. Innan vi sätter igång med dagens video så vill jag bara nämna att den här videon görs i samarbete med Heatland Disc Golf, där du kan använda min rabattkod MaltesDiscGolf10 för att få 10% rabatt. Jag tänker så här, om vi börjar med de svenska och översätter dem. Så reko kan vi börja med. Vad betyder det? Jo, det vet jag faktiskt inte. Vi kan kolla. Nu kanske vi inte ska translate och kalla reko betydelse. Reko är en förkortning av en rejäl konsumtion, men reko betyder också schysst, trevligt och rättvist. Okej, så då har vi lite koll på vad reko betyder. Nästa disk, falk. Ja, det var ju inte så svårt. Det är en fågel. Sen har vi guld, det är ju en färg. No shit. Kaxe, antar att det betyder att någonting är kaxigt. Men vi kan kolla för säkerhets skull så det inte betyder någonting annat. Jag vill inte säga fel. Kaxe, no shit. Mäktig man. Synonym till kaxe. Kaxig person, ja, tuff, ja. Okej, så då har vi koll på de svenska i alla fall. Så, då tar vi väl en, ja just det, här är också en reko. Vi börjar från putters och så tar vi resten. Pure, det betyder ren. Vi kan kolla för säkerhets skull. Pure. Ren. Nästa disk. Fuse. Den här är jag intresserad av att veta vad den faktiskt betyder. Och vi har lärt oss fuselage, att det betyder flygkropp på engelska. Så fuse måste ju betyda flyg. Va? Säkring? Är det här ett översätt? Så det betyder säkring va? Kompass, det betyder kompass. Och archer, någon typ av, ja, vad ska man säga på svenska? Någon, inte någon ängel, men någon typ av, alltså väktare typ. Vi kollar. Bågskytt, ja, det var ju typ det jag tänkte, men kanske inte exakt, men ja. Intressant. Sen har vi trust. Den var ju lätt. Lita på. Förtroende. Escape. Det betyder ju att fly. Escape. Vadå? Fly. Sen har vi evader. Ingen aning faktiskt. Evader. Undvikande. Okej, så den här kanske undviker lite träd då. Så jag fly och undvikande. River är ju obviously en flod. Okej, havoc. Vet faktiskt inte vad det betyder, men det låter ganska coolt. Kaos. Mm-hmm.
Ja, du kan inte säga att den disken ger. Fällen, kollar vi. Brottsling. Okej, okay. Det tror jag inte. Jade. Den här blir spännande. Verkar inte som hästkrake. Krake. Okej. Okay. Hästkrake. Ballista. Betyder ballista. Ballista. Jag vet faktiskt inte vad det betyder. Vi kan kolla sen. Nu är vi klar med de andra. Sapphire. Safir. Grace. Nåd. Oj. Det trodde jag inte. Men då vet vi det. Mamba. Det är ju en orm. Exakt. Och Firebird. Eldfågel. Yes. Och slutligen. Tre diskar kvar. Här har vi också en mamba. Så den är samma sak. Savior. Räddare. Räddare, ja. Och Mindbender. Sist men inte minst. Mindbender. Sista, okej. Okay. Precisionsvapnet kommer från det grekiska ordet ballistes, vilket betyder kasta. Ballista konstruerades sannolikt i Grekland, vapnet liknande en stor armborst. De två bågarmarna var fästa i mitten, bla bla bla. Okej, så ballista betyder då att kasta. Vilket är passande ju faktiskt. Men ja, där har ni discgolf names när jag reagerar på lite lätt på vad faktiskt mina diskar betyder. Så vi får väl göra någon quiz någon dag när jag, om jag har koll på vad de betyder. Men ja. Jag hoppas att ni tyckte om dagens video som sagt. Och att ni prenumererar och gillar, så ses vi i nästa video. Ha det så bra.